Kärleken betyder ju mest av allt för Ted. Det fanns inget annat än det som styrde honom. Ja, vi talar mycket om idrott och musik. Det var det, och kanske tjejer också. Det var det som gällde helt enkelt. Han var ju som en explosion, som en dynamitgubbe som plötsligt bara exploderade. Det var ingen sån här tillrättalagd karriär att nu ska Ted göra det och det, utan det kom grejer. Det är ju så att vara 14-15, man ska ju inte gilla Ted Gärdestad då. Eller man skulle inte det då, utan det var ju liksom, det var Led Zeppelin och Deep Purple och sådär. Så att jag hade de plattorna längst fram i skivbacken, så ställde jag Ted längst bak och så lyssnade jag på det när ingen annan var i närheten. Jag förstod, eller fick en känsla rättare sagt, att det här är en kille som kommer att gå långt. Det var inte så ofta som jag sparade intervjuer, men i det här fallet så bestämde jag mig för att göra det. Ibland var ju rena upploppen, alltså man hade svårt att haja det faktiskt, men han var otroligt populär. Du har då aldrig trott på tårar, det passar inte för en karl. Om man är över 15 årar finns inga känslor kvar. Kan du förstå två våta kinder, de torkar lika snabbt igen. Man rår är för att tårar rinner när man har mist sin vän. Vi hade väl kanske en 7-8 låtar någonting på en demo som vi tyckte vi var nöjda med. Och Ted kom upp till mig och sa, nu måste vi gå iväg med det här bandet. Så han var den som tryckte på. Så vi tog helt enkelt demobandet, han kom in med det till stan, till skolan. Och sa, här är jag, var ska vi gå? Jag vet inte, så jag vet inte, vad ska vi göra? Vi tar till telefonkatalogen. Så vi tittade telefonkatalogen, så drog vi fingret längs musikbolag. Så stod det Sweden Music. Det där känner jag igen, det där namnet. Och så ligger det på Jungfrugatan. Är det nära? Ja, vi går dit. Så gick vi dit och ringde på dörren. Och Ben öppnade och sa, hej, vi är här. Kan du lyssna på det här? Nej, sa jag, det går inte. Och då svarade både Ted och jag, så här, ja, okej, jag vill inte lyssna, det spelar ingen roll. Det går väl någon annanstans, men då får du skylla dig själv. Så Ben tog sig faktiskt då, han lät oss komma in hela tiden och satt och lyssnade då på den här musiken tillsammans med oss. De bestämde sig mer eller mindre på stående fot att göra någonting av det här. Och Ted och jag, vi hoppade iväg då längs Humlegården. Eller tvärs över, ska jag säga. Skuttade verkligen. Det var nog, tror jag, tillsammans den lyckligaste dagen vi har upplevt. I grammofonstudion hamnade Ted Gärdestad som resultat av den överenskommelse man träffade. Och vi frågar Stickan Andersson varför han fastnade just för Ted Gärdestad. Därför att jag tycker att Ted är betydligt mera intressant än kanske det allra mesta du hör på sådana här tejper som kommer in. Det mesta är naturligtvis förfärligt dåligt. Det finns en del som är bra, men det här är någonting som du kanske får in en tejp på 1000 utav. Vem bestämmer nu hur det ska låta? Artisten eller producenten? Ja, det där är ju väldigt olika. På pappret är det väl så att producenten är ju ansvarig för slutprodukten. Men i det här fallet just med Ted som skriver egna låtar och sådär, så allting kommer ju liksom från honom, så att hans intentioner är väldigt viktiga i sammanhanget och de tar vi väldigt stor hänsyn till. Du lilla barn, vad blir av dig när du väl har vuxit upp? Blir du modig? Lilla barn som skrattar så gott och som leker kurragömma med din grannes katt. Du vill gärna leka så hela livet ut, men plötsligt tar den leken slut, du lilla barn. Det tog ett tag innan det hände, innan skivan började sälja. Men ändå hade vi planerat då för en slags folkfestturné ihop med Lena Andersson. Därför att det var ju som så, det var 2 unga
artister då, Lena och sedan så då Ted som komma skulle kanske bli. Så vi hade planerat för det, att han skulle vara med Lena i Parken. Så Ted var en slags förakt då till Lena Andersson kan man väl säga. Säg det är konstigt att man längtar bort någon gång. Vi åkte ju då runt hela Sverige och då blev ju Ted väldigt känd under den sommaren. Så när vi började var han inte lika het som han sen blev då. Va? Så jag minns, det minns jag i och för sig, när vi var på Liseberg. Då var det liksom rena kaoset där. Då var han verkligen poppis. Och då fick vi klättra ut, kommer jag ihåg, från logen. Vi klättrade ut genom ett fönster. Och så fick vi springa på såna här bakvägar bakom berg- och dalbanan och försöka ta oss därifrån då. Då var det hysteri alltså. Mest unga tjejer då såklart. Välkommen säger vi nu till vår kanske senaste stjärna, Ted Gärdestad. Sommarljusa skyar över fager sommaräng. Himlen är mitt täcke och marken är min säng. Jag har kraft att andas frihet. Jag har mod att vara mig själv. Mina tankar vandrar lika fritt som laxen i en sommarälv. En fågel är min granne och han hälsar med en sång. Han sjunger om sin frihet som ska bli din en gång. Och vingar är min önskan och längtan är min tröst. Jag tror att jag far söderut när sommaren är slut och det blir höst. Ted Gärdestad, du är vårt nya stora fynd här efter Lena Andersson. Hur känns det? Ja, jag vet inte om jag är någon fynd, men om jag är det så känns det bra. Det står det i tidningarna, upphittad sådär. Är det det? Vad har du sysslat med tidigare innan du fick göra den här skivan? Ja, jag har spelat för mig själv bara hemma i källaren. Hur gammal är du? 15. 15. Vad lyssnar du på för musik? Du skriver aldrig musik själv, är viktigt. Ja, det gör jag. Ja. Allting som jag spelar gör jag själv. Vad lyssnar du på för musik annars, hemma? Ja, det är mest Beatles. Jag lyssnar på dem sedan 1963. Då var jag 6 år, tror jag. 6 år gammal. Ja. Skriver du bara på svenska? Nej, när jag gör låtarna då sjunger jag alltid på engelska. Va? Nonsenstexter sådär. Liksom, det beror ju på att, liksom, att jag lyssnar bara på utländsk musik. Men sen när vi skriver, min bror skriver texterna, Kenneth heter han, då gör vi dem på svenska. Steg upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Wow, wow, vilken härlig dag. Smög mig på knä till sjön för att få se dig bada naken. Wow, wow, vilken härlig dag. Jag minns det väl också, det var 6 juni då 72 så kom vi in på 16:e plats på Kvällstoppen. Och då såg det till. Och då började det sälja ganska mycket. Och Ted kom upp till mig varje vecka och berättade på skolan när jag var där då. Så här mycket har jag sålt den här veckan. Och det roliga var ju att det började ju bara med några 100 va. Och sen till slut per vecka. Och sen så blev det då, blev det liksom 100 per dag. Och sen nästa gång han kom var det 1000. Och då blev det verkligen liksom vibration. Jag vill ha en egen måne jag kan åka till, där jag kan glömma att du lämnat mig. Jag kan sitta på min måne och göra vad jag vill. Där stannar jag tills allting ordnat sig.
Musiken kom in ganska tidigt i Teds och mitt liv. Och hur det gick till, det vet jag inte, men vi hade jätteroligt. Vi hade en stol som han stod och bankade på. Det var kastruller, det var allt möjliga olika saker. Det var ljud utan instrument. Vad kan det vara som Ted funderar på? Att det ska bli Vi som vill upp just här om någon vecka. Och att han själv faktiskt spelar lite dragspel. Och ganska mycket dragspel förresten. Och till och med komponerar egna låtar. Ja, Teds första instrument förutom de här kastrullerna då, så var det någonting som han redan tidigt började med. Han var bara 6 år när han började spela dragspel. Och det var hans kompis då, Janne, som spelade dragspel. Så Ted tyckte, det kan väl jag också göra. Och sen fick jag då slippa iväg då med det där dragspelet av honom till dragspelsläraren. Han var 6 år gammal. Det tog honom ett halvår att göra första låten faktiskt. Ted valde både musiken och idrotten som jämbördiga, så att säga, delar av honom själv. Men det fanns ett avgörande ögonblick i just Teds liv, och det var när han valde musiken framför tennisen. Det vill säga att satsa på elitnivå, om man säger så, det ena eller det andra. Och det var helt enkelt att han blev ett ettårsfall i tennis. För att Teds gamla klubb vägrade helt enkelt honom att gå till Salk. Därför de menade att det var en värvningssituation. För Ted var det inte det. Utan han ville gå dit för att bli bättre och kunna träna med Björn Borg, som han var ju då i alla fall steget efter, men näst bäst i Sverige var ju Ted i stort sett. Jag var mycket med honom när han spelade in låtar. Även när han skrev låtar var med. För det tyckte jag var roligt. Då hade han lagt av med tennisen. Så då var jag med mycket med honom när han sysslade med musiken och själva inspelningar. När jag ser dig, då slutar jag tänka. När jag hör dig, då hettar min kind. Kanske vill du. Vi var ju kära i samma tjej på 70-talet, Helena Onliot. Och jag kommer ihåg den tiden. Och plötsligt kom han ut med den här låten Helena. Det var just att han var kär i Helena också. Så det var väl lite spänt där mellan Ted och mig en kort period. Men vi skrattade åt det. Det var en rolig grej helt enkelt. Är du ängen? Vill jag vara din blomma? Är du havet? Vill jag vara din båt? Än så länge står ängarna tomma. Havet är stilla, luften kall och hård. 70-talet är ett märkligt årtionde i Sverige eftersom det lite grann dominerades av den hemska proggen. Och där var ju då så att säga vanliga popmakare som Ted, Schiffs, Ledin, ABBA framförallt lite satta åt sidan. Va? Inte riktigt kanske hyllade av media på samma sätt. Men Teds låtar gick ju inte att säga emot på något sätt. Va? Och det är så att i slutändan så en musiker, en låtskrivare gör ju en låt för en mottagare som han tänker sig själv. Va? Och Teds publik tog emot Teds låtar och älskar dem. Och den kommunikationen räcker. Det behöver liksom inte vara någonting vid sidan om. Jag tänker hoppa ner från Eiffeltornet om du sviker mig. För jag ska hämnas som jag lämnas ensam utan dig. Jag hoppar ner från Eiffeltornet om du lurar mig. Men jag hoppas att jag stoppas i hysen upp av dig. Vad Ted såg som den goda delen av dårskap, man säger så, det var att hans musik var uppskattad. Det andra var egentligen bara en bieffekt som han själv ville. Alltså musiken var den levde för.
Att han sedan blev idol, eller vad man ska kalla för vid sidan om det. Det var en bieffekt av att hans musik, han såg det som ett tecken, ett slags betyg på att hans musik var älskad. Och det var det som avgjorde det hela helt enkelt. Därför så accepterade han ju då det här bieffekterna också. Om jag går ut och dansar på ett diskotek, vet jag att jag bara chansar, men jag tar det på lek. Om jag bara försöker att se manlig ut. Vi hade ju våra fans och vi blev typ två idoler inom tjejerna. Och när vi var på stan eller vi skulle någonstans, så då var det i regel att tjejer sprang efter både Ted och mig. Och det tror jag vi uppskattar, vi gillar båda två. Det var roligt. Hur känns det att vara idol? Ja, det beror ju som sagt på vad du lägger in för innebörd i ordet idol. Men om du med det menar att det finns folk som tycker om det jag gör och som uppskattar det jag gör, så klart att det känns väldigt stimulerande och man känner sig inspirerad av att fortsätta med det man håller på med. Du känner inte att du har ett stort ansvar? Jo, naturligtvis så känns det att man har ett ansvar. Det får man ta hänsyn till. Men om du menar det här med också det här kändisskapet, så det har ju att göra med att det ingår i det här jobbet helt enkelt att synas. Och att om det nu gäller ett skivomslag eller om det gäller på tv eller vad det nu kan vara. Annars jag uppfattar det här jobbet som vilket jobb som helst annars. Tar du väskan på cykeln kan jag komma med dig. Har du tagit min nyckel som du lovade mig? Ska vi gå till din stuga? Den är helt obebodd. Jag kan sitta och ljuga att jag är Robin Hood. Jag gör allt vad du säger. Jag gör allt vad du vill. Jag är tokig tjejer. Jag är din bofa. Vi var ju en hippieorkester. Jag hade långt hår och säkerligen västar och märkliga skjortor och utsvängda jeans kanske. Såna, vad heter det? V-jeans kan jag tänka mig. Ja, det svänger skönt om Ted Gärdestad och han kommer tillbaka senare i programmet, så lugn, bara lugn. Ted var ju ofta, eller han byggde sitt liv på humor. Allt han gjorde var nästan baserat på att det skulle vara roligt och på det sättet meningsfullt också. Alla val han tog var utgångspunkt för att ha kul. Musiken var rolig egentligen. Idrotten var väl också rolig. Men humorn, det var ju då att han älskade allt som hade att göra med humoristiska utgångspunkter inom filmen också. Charlie Chaplin var ju rolig. För honom var rolig. Han såg det mycket mer roligare från en rolig utgångspunkt än vad jag såg det. Men. Movie star, oh movie star. Vi hade väldigt roligt. Ted var ju han hade ju väldigt, väldigt rolig humor. Vi hade väldigt kul tillsammans. Han var alltid igång alltså. Han och jag brukade härma olika typer när vi gick runt på stan och sådär. Han fick lite så han kunde rusa fram till folk och ropa något och skoja med dem och sådär. Han kunde vara väldigt spontan va. Och ibland så tyckte man fan det blev för mycket så här men nej. Det är roligt ibland och sno runt lite grann och slå volter i gräset. Men Angela, du får tro vad du vill, men jag sitter alltid still med Angela. Det finns flera än jag som vill fixa en dag. Det är
kärleken betyder ju mest av allt för Ted. Jag menar, det fanns inget annat än det som styrde honom. Det var humorn då kanske. Men kärleken var ledord för honom. Och det återkom ju så att säga också i texterna. Det var, egentligen fick jag beställningar på att det skulle handla om just det. Alltså. Och vi hade väldigt tidigt också bestämt oss för att skriva musik som inte var bunden till tiden. Vi skulle så att säga inte kommentera dagen egentligen, utan vi skulle kommentera livet. Våra låtar handlar om existentiella så att säga, situationer, va? Att överleva. Och också försöka vara positiva. Det hade han också som ledmotiv i hela. Det fanns ingen anledning att göra någonting som är negativt. Negativa tankar föder bara negativa tankar. Så att vi ville alltid vara positiva. Han var ju som gladast tycker jag när han fick dragspel att spela på. Då var han som mest musikalisk på något underligt vis. Och jag kommer ihåg att han lägger upp den här Klöversnoa som jag tycker är kanonbra faktiskt. Den som har klöver på ängarna, ängarna, ängarna. Lägger rabarber på pengarna, pengarna, ja pengarna. Den som kan spela på strängarna, han hänger med ut i svängarna och gömmer för jorden för drängarna. Den som har klöver på ängarna, lägger rabarber på pengarna och gömmer för jorden för drängarna. Kullpaggar på fjol. Denna pärm innehåller bilder och artiklar, autografer och annat om min största idol genom tiderna, nämligen Ted Gärdestad. Jag tror att jag hade aldrig varit musiklärare idag om inte Ted hade funnits faktiskt. För att jag gick och tog pianolektioner och det var sådär roliga stycken. Men så köpte jag noterna till Teds skivor och satt och spelade jättemycket. Och sen i och med att jag såg mycket när de uppträdde och mycket konserter och hörde och märkte då vad kul man kunde ha när man spelade, så fortsatte jag spela själv också. Som i en dröm blev kroppen lätt och jag svävade mot skyn. Jag fick vingar. Det var i Västerås, bakom scenen. Då var vi ju där när han kom då. Naturligtvis, för då, annars så kunde man ju inte träffa de idolerna. Och då turnerade han med Harpo, som också var våran idol lite grann då. Min kompis och jag. Och då så träffade vi Ted och han var jätteblyg och jag var jätteblyg. Så vi sa inte så mycket, vi hejade och sådär, hej hej. Och sen sa vi inte så mycket mer. Mina franska kort går inte igenom himlens smala port. Änglar får inte samla mina franska kort. De kanske gör som franska flickor gjort när de har börjat granska mina franska kort. Du är inte öppen som en fransk boulevard. Jag har inte lyckats penetrera din gard. Jag har bitit mig i tummen när jag har försökt. Det har varit ganska trögt. Jag vet du beklagar att din trohet är ljum, men frihet är mitt enda evangelium. Och det hänger inga helgon på min vägg i mitt rum. Vad är det man är nervös för? Jag är nervös för att mina kläder att de ska se okej ut i tv. Det är nämligen, Ja, vadå? Det är nämligen... Jo, det är nämligen väldigt viktigt. Kläder. Halstuken är jag speciellt orolig för. Du måste stryka här lite grann. Ja, den är lite ostruken. Tack, när du kommer emellan dig. Jaha. Så ja. Så. Han ville ha hjälp med låten Satellit då. Och jag hade just kommit hem från USA och spelat in egen platta i Los Angeles. Hade jag hört den låten så jag tänkte, jag skäl inte, men jag lånar lite av idén på en låt som de hade spelat upp för mig då, de här amerikanska musikerna. Och, så det här riffet i början då, som de musikerna, de kom ut med sin låt och den var ju jättehit, va? Den hette nämligen Hold the Line med Toto. Du har stått vid horisonten, du
Har tittat mot havet om jorden var rund. Men allt som du såg var en båt som försvann. 4 poäng och nummer 9 får 10 poäng. Vi var oerhört glada. Oerhört glada var det. Men på något sätt kan man säga att hela 70-talet bestod ju väldigt mycket av att vinna är på något sätt inte så himla självklart. Till och med ganska fult att vinna musik och man kan inte tävla i musik och allting sånt. Och det kände vi också då, att man egentligen inte kanske kan tävla i musik. Det finns så många olika musiksorter och allting så. Men det var ändå kul att vinna, det var det. Det var fantastiskt roligt att vinna. Men sen så tog han egentligen han tog inte det så stort på allvar därför att vi visste ju vad vi hade på något sätt också förstått det då och lärt känna liksom avigsidan också av att vinna. Därför att vinner man så är det också lätt att förlora. Så det kan vara många gånger plågsamt att vinna. Därför att om man har så mycket då att stå upp till och försvara. På första plats alltså Satellit, melodi nummer 9, sjungen av Ted Gärdestad. Text och musik av Ted och Kenneth Gärdestad. Otroligt dynamisk. Man kände, man kom in 2 meter i närheten av Ted så sprakade av energi så här. Han ville så mycket, han hade så otroligt mycket i sig. Och han tog i alldeles för hårt ofta. Så att han sjöng ofta sönder rösten. Han ville så mycket när han såg publiken och han gav så mycket. Va? Både Kenneth och Ted tillsammans, det var ett sånt här radarpar. De kompletterar varandra otroligt bra faktiskt. Och Ted som... Han var ett geni helt enkelt. Mycket svensk musik som görs i Sverige av sådana som är väldigt stora i Sverige. Den är väldigt influerad av, det är liksom karbonpapper på Bruce Springsteen eller vad du vill. Men Ted, han hade alltså någon underlig spelmanstradition fast han ville lyssna på Beatles och alltihop där. Han tillhörde ju dem som man menade då var lite popsångare, men det var han ju inte om man nu ser i backspegeln. För jag tycker att vad han och brodern Kenneth verkligen kunde, det var ju att göra schlagermusik, men kanske ännu mera med tyngd på visan. Jag tycker det är visskatter som vi har tack vare Ted Gärdestad. Jag gick med raska steg och hade säkert gått i många mil. Men jag undrar vad som hände, varför näsan vände så. Paraplyet som jag hade fått, det verkar som en sil. Den för upp på toppen, bredvid knoppen fanns ett litet hål. Och jag gick, och jag gick, och jag gick, tills jag fick en liten prick. Och jag gick, och jag gick, och jag gick, tills jag 100 prickar fick. Jag har berättat en historia, den var kanske inte sann, men jag har gått,